Stå med det bara. Ja, det tror jag. Jag visste det. Vad bra. Nej. Va? Nej. Polisen han vill inte. Oj, nu såg han. Vad sa han? Är det maltesiska jag pratar med dem eller? Ja. Han såg polisen. Men araberna pratar maltesiska? Tydligen. Bra att de gör det på en public parkering. Jaha, ID-kort. Är han immigrant? Förmodligen. Heja.